tider där, inte Jan Kvist. Han ska försöka få på där en liten bedrivningsläge. Just a little bit of
Den här dagen, årets sista tegarinna och också den
Det är alla vattenbundarna som är här. Och de ska inte vara bästa. Vi vill ju inte ha det här. Ingen kommer att tro det om de inte får se det. Jag tror inte det heller. Fräsch just nu. Det är backigt där uppe. Det är backigt. Så bra. Många lovord och applåder från både deltagare och funktionärer och alla för ett välskött arrangemang. Va? Ja, jag har fått så... Det är så roligt också att många har uttryckt det och många klappar på axeln och tackar så mycket. Och... Ja, det känns helt fantastiskt. Är lite jag bara lägga in en ny ansökan. Ja, det vet jag kanske inte riktigt. Det kanske inte är detta tillfället just idag att göra det faktiskt. Det här är en insamling av kompasser. Folk som inte behöver sina gamla kompasser, de går vidare till länder som utvecklar orientering i Europa, som behöver material. Så får de en rabattcheck istället. Och då leder det till seger. Kul att se att du vinner med 35 kvartklassen och läsa i skogen. Ser det gott ut? Det är ju fint detta. Ja. Och jag ser precis när vi lägger upp det. Det är de här röda, gula, gröna. Det är så vackert. Backen kom till Rivan alltså och revanschlystet känns bra på straffar av jorden. Nordström kom bort sig i luftrummet. Det är lite bara fel där. Backen, den mycket robust skidåkande jävla killen Gustav Nordström alltså. Och bra börjeskog där. Vi ska ut den över sidan. Det är en kalian i huvudet som gör det. Ja, faktiskt. Hej! Hej! Gott detta, eller? Det är fantastiskt, är det? Oj! Kycklingbok. Ja, det är strålande. Rullar, grönsaker. Ja. Smakar. Och alla är glada och nöjda. Jag tror det. Jag hoppas att det är när man... Ja, det vet vi. Varje dag. Vi
fem dagar. Thank you.